titta på. Nyfiken då, ska vi se. Lika långt ifrån med honom. Fullt av fåglar. Kommer hit upp i fötterminnen. Sitter på torg och filmar. Det är lördagen 20 september 2014. Samson Kali, fåglarna på torgen. Tänk hur stor som möjligt, men de behöver inte ha så mycket så liten fåg. De klarar sig på så lite. Väldigt intressant det här. Torg där, mycket folk och präster till våra. All vägen. Solen skiner, det blåser lite. Jag vet inte om vi kan komma ut, så min hund reagerar inte.